Välkommen till filmen Dubbeltrapp, inkoppling av en dubbeltrapp. Vi ska kolla lite i den här filmen hur funktionen är i en dubbeltrapp. Och vi kommer ju se i ett enlinjeperspektiv och ett kretsschema också för att förstå det här. Och slutligen också hur man kopplar det här. Men kortfattat så skulle man nästan kunna säga att en dubbeltrapp är egentligen två stycken trappbrytare som är ihopkopplade i en brytare. Och därav namnet dubbeltrapp. Trots att de sitter i samma brytare så är de faktiskt helt enkelt oberoende utav varandra. Det är två olika kretsar trots att de sitter i en och samma brytare. Den här funktionen brukar man använda sig utav ibland, till exempel för att involvera en trappfunktion. Man vill alltså ha en enpolig brytare som tänder och släcker en lampa, men samtidigt på samma brytare så vill man ha en funktion att kunna tända och släcka en lampa som står i kombination med en annan trappbrytare och därav få en enpolig brytarfunktion och en trappfunktion. Vi ska nu se det här ifrån ett kretsschema perspektiv här. Och tittar vi nu bara på dubbeltrappens funktion, alltså brytaren, så ser vi alltså att den har två olika kretsar som är helt separata ifrån varandra. Det betyder alltså med den ena knappen så kan vi alltså sluta och bryta en krets, och med den andra knappen så kan vi alltså sluta och bryta en annan krets. Så de här två kretsarna, den övre kretsen, om vi ser det på det här sättet nu när man har vänt på brytaren, och den undre kretsen står alltså inte på något sätt sammanfogat med varandra, utan de är helt isolerade ifrån varandra, de här två kretsarna. Om man nu skulle till exempel göra som vi sa från början, koppla in en lampa till den ena kretsen och få för sig att använda sig av den andra kretsen på dubbeltrappen för att koppla in en trappkopplingsfunktion. Så ska vi se här nu hur man gör då. Då är det så att då måste vi sätta dit en trappbrytare. Och då har vi helt plötsligt egentligen två stycken trappbrytare som sitter i funktion med varandra, alltså den ena ifrån dubbeltrappen med den andra trappbrytaren. Och så kopplar vi ihop det så att vi får trappfunktionen från dubbeltrappbrytaren att sitta i samband med funktionsmässigt med trappbrytaren till höger. Och så gör vi så att då måste vi alltså koppla in armaturer till det här också. Och då är det ju så att minst utav allt så måste vi ha två armaturer, eftersom vi har ju då två olika kretsar, va. En enpolig brytarkrets för att tända en armatur eller styra en eller flera armaturer, och en trappbrytarfunktion som skulle kunna alltså tända en eller flera armaturer. Om vi tittar på den här ritningen nu så märker vi en sak, att eftersom det är två stycken olika kretsar, och då har vi ju lärt oss att när det handlar om en krets så ska det alltid finnas en fas som kommer in i kretsen, va? Men eftersom vi har två olika kretsar här som är helt separerade från varandra, då kan man faktiskt göra så att istället för att dra två faser ifrån centralen så kan man alltså bygla ifrån den ena kretsen till den andra kretsen. Och då gör vi det. Vi drar in fas till den ena ingången och så byglar vi över det till den andra ingången också. Och det är ju inte mycket kabel som man behöver för det. Det är ju några centimeter bara. Men vi kommer få se det lite längre fram när vi tar med inkopplingen. Hur vi kopplar det här rent fysiskt sätt så kommer ni se. Och då kan man alltså se det här nu i rent en kretsschemamässigt utförande här.
att med den enpoliga knappen så skulle jag alltså kunna tända och släcka lampan till vänster. Och samtidigt så påverkas inte den andra högra lampan på något sätt, eller den högra armaturen på något sätt utav det. Utan den styrs ju helt separat ifrån den andra kretsen, den nedre kretsen då, som är dubbeltrappen i kombination med trappbrytare. Och på det här sättet så har man alltså skapat en dubbeltrapp. Det här är ju det här klassiska scenariot för en dubbeltrapp. Men den har ju också flera andra användningsområden som man skulle kunna koppla in den på också. Men det här är det mest vanligaste sättet hur man använder den. Nu kanske det är någon som undrar, varför testar vi inte trappfunktionen i den här kretsen? Jo, vi gör det bara för att ni ska se att den är helt isolerad ifrån den andra kretsen, den övre kretsen här då. Så då gör vi så, då tänder vi med trappfunktionen. Och så släcker vi med den andra brytaren. Och så testar vi också med att tända med den andra brytaren. Och så släcker vi med den första brytaren. Och då har jag också på det här sättet demonstrerat och visat här nu. Gjort en demo här hur den här kretsen fungerar jättebra utan att den påverkar den andra kretsen. Då ska vi börja titta på enlinjeschemat som vi har framför oss. Och då är det nog säkert någon som säger så här att det här ser ju nästan likadant ut som trappkopplingen som vi hade förut, som vi behandlade på en annan film. Ja, det ser faktiskt rätt så likt ut. Rätt så. Det finns bara vissa saker som särskiljer det åt. Dels för att du har en tvåa vid den första brytaren. Det betyder alltså att när det sitter en tvåa vid en symbol som liknar en trappbrytare, så är det alltså en dubbeltrappbrytare. En annan sak också som var skillnad från den förra ritningen i den förra filmen med trappbrytare, det var ju att i en trappbrytarkoppling så kunde du alltså ha en armatur eller flera som tändes samtidigt, va? I den här enlinjeritningen så har vi alltså två armaturer. Enda skillnaden är alltså att du kommer ju tända den ena utan att den andra berörs, om inte du tänder den också med den andra knappen på samma brytare, alltså på dubbeltrappbrytaren. Den tredje saken också som kommer särskiljas ifrån enlinjeritningen ifrån trappbrytarfilmen, det är att ledningsmarkeringarna kommer vara annorlunda. Eftersom vi har involverat i den här ritningen alltså en dubbeltrappbrytare med en trappbrytarfunktion också. Med en trappbrytare på slutet. Men vi gör så som brukligt är kronologiskt. Att vi börjar ifrån centralen som vi har längst till vänster, symbolen för centralen. Och så gör vi så att vi drar en fas till kopplingsdosan som sen skarvas för att gå till dubbeltrappbrytaren. Och det här gör vi enbart på grund av att, som vi har lärt oss sedan tidigare, att för att en krets ska fungera så måste det finnas ström i den. Och det är just det vi gör nu. Vi drar fram ström till kretsen. Men eftersom vi sa ju det också att dubbeltrappbrytaren består ju av två separata kretsar som är isolerade ifrån varandra, så måste vi alltså bygla emellan de två. Men det är ju ingenting som vi kommer se på ledningsmarkeringarna. Eftersom vi drar ju bara fram en fas. Så här ser vi ju ett praktiskt exempel. Att det räcker inte bara med att kunna läsa en linjeritning. Utan man måste också ha en viss kunskap hur funktionsmässigt det fungerar också. Ifrån dubbeltrappbrytaren här nu
så sa vi ju att eftersom det var två stycken olika brytare i den så använde vi den vänstra knappen i dubbeltrappbrytaren för att vi ville tända den vänstra armaturen. Och då blev det alltså så att ifrån den knappen så går det alltså ut en tändtråd som går till den första armaturen. Nu var det så att vi hade en annan armatur som vi ville kunna tända och släcka med både den andra knappen på dubbeltrappbrytaren och med trappbrytaren som vi har längst till höger. Och det betyder alltså då att vi måste dra då två stycken mellantrådar som går ifrån den ena dubbeltrappbrytaren ända bort till trappbrytaren. Och när vi har gjort det så måste det alltså gå ut ifrån den sista trappbrytaren en tändtråd för att kunna tända då armaturen eller lampan som vi har till höger. Och då går det alltså ut en tändtråd som går hela vägen ifrån trappbrytaren till den andra armaturen. Och då är vi nästan klara. Det enda som saknas här nu är att vi drar ifrån båda armaturerna varsin neutral och varsin jord som går alltså till centralen. Och då märker ni här nu med den här bilden som är fullständigt klar att vi har alltså nu ledningsmarkeringar som särskiljer sig ifrån om det skulle vara en trappkoppling bara. Då ska vi se det här nu, hur vi ska koppla det här nu. Och då är det så att vi var ju klara med enlinjeritningen så att den får vara vår hjälp för att visa vilka kablar som ska gå i vilka rör och hur vi ska koppla för att få det här systemet. Och då börjar vi som kronologiskt, som vi brukar göra, att vi drar ifrån centralen. Och då har vi lärt oss alltså att symbolen till vänster är ju alltså centralen. Och ifrån centralen så drar vi alltså en fas, en neutral och en jord till första kopplingsdosan, precis som vi har ritat här. När vi kommer sen till första kopplingsdosan så ser vi alltså att vi har dragit upp här nu fasen ifrån centralen och neutralen och jorden. Sen ser vi också att vi har lite andra trådar här, men de ska vi gå igenom, de vita och de svarta. När vi tittar på våran dubbeltrapp sen så ser vi att där ska det alltså gå ner två stycken mellantrådar. Det var de som var röda, va? Och sen ser vi också att det ska gå ner en svart och en brun. Nu var det ju så här att mellantrådarna ritade vi ju rött på grund av att bakgrunden är vit här. Men mellantrådarna har vi ju alltid använt som vita kablar. Så då gör vi så här att då drar vi alltså ner två stycken mellantrådar och en svart kabel som ska gå ner också och den bruna. Alltså två mellantrådar, den bruna, fasen och de två mellantrådarna vit och den svarta som kommer visa sig alltså enligt enlinjeritningen att det är alltså en tändtråd som ska tända den vänstra armaturen. Så då drar vi ner de här kablarna och så kopplar vi in det i våran trappbrytare. Och då var det ju så här att vi hade ju lärt oss att trappbrytaren består ju egentligen av två olika kretsar. Och då sa vi alltså att för att vi ska ha ström in i de här två kretsarna så krävs det alltså här att vi måste bygla ifrån den ena kretsen till den andra. Eftersom vi har ju dragit fram en fas. Och då gör vi så, då byglar vi alltså emellan de här två kretsarna så att vi får in ström på båda kretsarna. Och så ser vi också att vi har de här två mellantrådarna som ska gå in på den ena kretsen. Det skulle ju tända och släcka den högra armaturen.
Och de här två mellantrådarna ska ju stå i förbindelse med en trappbrytare. Medan den svarta kabeln på den första kretsen här, den ska ju tända och släcka den första armaturen, alltså den armaturen som är till vänster. Så då gör vi så att vi kopplar in det här nu. Och när vi har kopplat in det på den här brytaren så kommer vi alltså att fortsätta med att dra den svarta sen till armaturen som kommer gå till den första armaturen där. Medan de två vita, alltså mellantrådarna, drar vi hela vägen till trappkopplingen, trappbrytaren som vi har längst till höger. Från trappkopplingen som vi har längst till höger så går vi alltså ut med en tändtråd ifrån den brytaren, alltså den svarta kabeln som kommer ut ifrån brytaren är alltså tändtråd, och den går till den högra armaturen. Och då har vi alltså kopplat nu in båda tändtrådarna på varsin armatur. Så dubbeltrappbrytaren kan alltså med den vänstra knappen tända och släcka den vänstra armaturen. Och den högra knappen på dubbeltrappen kan alltså tända och släcka den högra armaturen. Och det gör alltså trappbrytaren också, som den står i kombination med. Och så får vi inte glömma här nu, för att få kretsen att fungera så krävs det alltså att vi drar neutral till armaturerna ifrån centralen, va. Och då hade vi redan dragit både jorden och neutralen till den första kopplingsdosan. Så då gör vi så att vi kopplar in neutralen på armaturerna och vi drar fram jorden till armaturerna. Och då har vi alltså kopplat klart en dubbeltrappbrytarfunktion.